is cool. Here we go. Boom, boom, boom. Rock this cool, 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 cool. Boom. Tja allihopa och välkomna till The Club. Idag ska vi ta och besöka ett jättehäftigt museum. Men först ska vi ta och snacka lite med Evelyn Molander som är känd vloggare. Häng på! Tja! Hej! Usch, äntligen framme! Ja, du tog tid på dig. Ja, det var faktiskt svårare än man kan tro att vara utan mobilen. Så det här är ju såklart Evelyn Molander. Hej! Och Evelyn, du brukar lägga upp vloggar, eller hur? Ja, det brukar jag göra. Och vad är det för något, en vlogg? Det är, om man bryter ner det, så är det ju videoblogg och då bara filmar jag vad som händer i mitt liv eller någon form av video där man pratar till kameran. Okej, så man bara liksom filmar sig själv när man gör saker. Okej, men har du någon manus då eller improviserar du? Nej, jag improviserar mest. Jag tycker inte det är så kul med manus. Det är svårt att komma ihåg. Så det är mycket roligare att bara improvisera och köra det som händer. Så du bara kör? Ja. Och så filmar du själv då eller har du någon kompis som filmar åt dig? Jag filmar själv, men om jag vill ha en kompis som liksom filmar någonting åt sidan så brukar jag fråga och ge kameran. Okej, men mest själv. Ja. Men inte det svårt då, så här, filma, prata samtidigt? Nej, jag tycker inte det. Kanske bara för mig. Ja. Okej, men så här, vilken typ av filmer gör du? Jag gör mest spelfilmer, där jag testar olika spel och så. Ibland så kan jag göra videos där jag är ute och reser, men jag gör också follow me around-videos. Follow me around? Follow me around betyder att man får runt och filmar mig själv när jag gör saker. Det är som att man får följa med en dag i mitt liv. Fast man är inte med där riktigt. Men man är som man är med. Ja, det är som att man är med. Och ofta gör jag också videos när jag träffar mina tittare. Okay. Och jag tänkte faktiskt göra det idag. Så du får gärna vara med. Vadå, får jag vara med? Ja, självklart. Ja, vad kul. De står där borta. Ja, så vi går nu alltså? Ja. Ja, vad kul. Hej! Hej! Vad kul att ni kunde komma. Hej! Jag tycker det ska bli jätteintressant att få umgås med er idag. Och idag har jag faktiskt med mig en gäst och det är Filip från The Club. Tja, kul att träffa er. Så vi ska gå på museum och jag tycker vi går direkt. Men vad är det här för cool grej? Det är typ som att tröja. Kan vi testa det? Ja. Oh. Oj! Okej, så hur funkar det då? Typ lägg handen så. Ja. Och som en skapa liksom. Ja. Åh, vad snyggt. Vad ska vi göra för något då? Ett äppelskruv. Ett äppelskruv, okej. Där är jättesnyggt. Ja, exakt. Aj, nu kommer på sidan här. Men hallå, nu vill jag testa här. Nu får du filma. Vadå, får jag vlogga? Ja, får du vlogga. Nu ska jag testa här. Okej, ska jag bara... Ska vi se om jag kan göra ett bättre äppelskruv här. Den är snygg. Okej, Evelyn gör ett... Jag sitter och vloggar. Evelyn håller på med ett äppelskrutt. Kanske inte lika snyggt som det jag gjorde, men det är ändå ganska snyggt. Ja, men vad säger du? Mycket snyggare. Jag tyckte det här var jättekul, ja, men kul. Det finns så mycket mer att kolla på. Så vi kollar vidare. Okej, det gör vi. Jag kan ta den här. Du gjorde säkert ett bra jobb. Okej. Tack så mycket. Ja. Det var jättekul att få testa och vlogga, men det är nog bäst att Evelyn tar den. Det går vidare. Detta är ett typ av bollspel. Man ska försöka tänka så mycket som möjligt. Med hjälp av det så flyttas bollen. Ska vi se vem som vinner? Okej. Är ni beredda? Vi är beredda. Då kör vi. Okej. 3, 2, 1. Filip, du har riktigt bra energi. Tack. Kom igen nu. Ja. Men Evelyn, koncentrera dig nu. Du klarar det. Hur gör du? Där! Ja! Yes! Bra spelat. Vilket kul spel, eller hur? Nej. Det var jättekul. Okej, det var ganska kul. Alltså, det här är så kul. Men jag måste tyvärr dra nu. Nej! Varför det? Alltså, jag måste göra. Varför? Nej, stanna kvar. Det är så mycket kul kvar. En grej till då. Okej, vi kör en grej till. Det verkar som att jag blir kvar här ett tag till. Och det här var allt från The Club för den här gången.
Hej då! Here we go. Boom, boom, boom. Rock this club.